Ha, har vi lärt oss någon spanska då? Si. Hej och välkomna till Kokt vi i Sverige med mig Athena och... mig Spazi. Yes. Och vi är på Ibiza och har det allmänt najsigt. Vi har fått göra massa roliga grejer. Det här är sista avsnittet. Ja, och kan inte du säga en sista gång varför vi har varit här och gjort allt det här? Jo, det är nämligen så här att du som tittar har chansen att vinna en Kokt vi Beach House Experience där du får åka hit i augusti och hänga med moi och massa andra sköna europeiska youtubers. Yes, och om du vill vara med och tävla, då köper du Coca-Cola med en sommaretikett och sen i korken så finns det en liten kod. Gå ner i länken här i beskrivningen och var med och tävla om Kokt vi Beach House Experience. Precis. Vi har också sista avsnittet här från Ibiza. Ja. En till gäst. Yes. Claes Eriksson. Yay! Claes! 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 Hörru! Hur går det? Det går bra. Ah! Fuck! Det är så mycket djur här alltså. Du får gå ner och hämta dem. Trodde det var en ödla som skrek åt mig. Alltså jag förstår att du tycker att det är jobbigt att gå i de här trapporna för att... Men jag är inte vant till såna här trappor och jag är inte vant till såna här värme heller. Välkomna upp! Hej Jonas! Hur mår du? Jag mår bra, tack! Sätt dig ner. Vad är det du är mest känd för? En YouTube-serie som heter Nordic Hillbillies. Det tror jag det är jag mest känd för. Ja. Ja. Och på SVT, Leif och Billy. Yes. Ja. Men nu är du här för att göra en challenge med oss. Ja. Ja. Och du ska få äran att få dra lappen. Ja men vad skoj. Då kör jag. Ska inte titta ner. Pröva åka fyrhjuling. Ja! Yes! Det blir nice. Det är jättekul. Ja, men det är kul. Har du motor? Ja, men jag har haft en fyrhjuling. Jag gillar att köra fyrhjuling. Jag gillar motorer överlag. Men då är det försprång för att jag har ingen aning om hur man åker. Är det så? Ja, men jag kan ta täten och visa lite tricks. Ja, men jag tycker det. För att jag vill alltid velat åka fyrhjuling, men det har aldrig blivit av. Vad kan man göra för tricks på en fyrhjuling? Nej, nu vet jag inte. Jag kanske inte klarar av att göra tricks, men jag ska prova. Jag gillar det. Hjulet eller sladda, någonting. Ja. Ja, men låt oss dra vidare. Vi drar iväg! Ja. Då kör vi. Ja, Claes, är du redo att köra lite motorracerbil då? Ja, men nu är jag redo. Nu är det dags att gasa på lite. En sån här quad. Vamonos! Vamonos! Det här är nytt för mig. Och gör vlogs. Hålla i en vloggkamera. Har ni kört fyrhjuling förut? Nej. Ja. Du har det. Men jag har också fått höra alldeles nyss att jag kommer inte få köra för jag har inget körkort. I mitt huvud kommer det vara skitcoolt. Och jättekul, men jag tror att det kommer vara lite läskigt när jag sitter på den. Jag har ju inte en överraskning. Jaha. Jaha, har du en överraskning? Ja visst, jag ska hämta upp en liten sak sen på vägen. Uh-huh. Ja! Nu är quads. Nice. Vad snygga de är. Ja, tack för att ta de svarta! Svarta? Bara så att du vet, du kan lika gärna promenera för det kommer gå jättesakta. Ja men jag gillar det, vi börjar långsamt. Men jag kommer köra långsamt också, jag känner det nu. Jag var lite kaxig i början men jag tar tillbaka. Jag kanske kommer pressa dig och köra lite snabbare sen. När du Safety känner bekväm. Safety first. Oh yeah. Ja. Nu startar jag igång den här. Ja gör det. Känns det bra? Det här är en snygg pose. Kör vi ditåt. Okej. Okay. Du måste lägga in växeln. Oj, F fram. Ja! Nej, nu dog den. Det är precis som i bilen hemma, Tena. Vänta! Kommer vi överleva det här? Jag vet inte. Jag vet inte! Oh my god! Jag kör en fyrhjuling! Sväng! Jag hörde att ni skulle köra lite fyrhjuling, jag kände för att hänga på. Det här är min överraskning till er. Åh, vad kul! Härligt! Vill du testa att köra eller? Ja, men absolut.
Nu kör vi! Det var nice. Det där var ju roligt. Det var lite helt underbart. Alltså, jag är så sotig. Jag älskar det. Det betyder att man har upplevt något. Hur är min frilla nu? Den är otrolig. Ja, den är bättre än innan. Den är bättre än hjälm mycket ofta. Det är lite backstreet. Ja, men kul. Ska jobba så. Vad gör ni nu då, hörni? Nu finns det ett asmysigt ställe som vi kan gå och kolla på solnedgången. Ja. Om det är något som kan vara lägligt för herrarna. Det passar alldeles utmärkt. Det gör vi. Väldigt mysigt. Wow, här är livet. Alltså, kolla här. Och gulliga stolar. Wow. Åh, oh, stolar serverat. Skålsis, skålsis, dammig skål. Titt vad kul det var. Det är roligt. Jag var lite orolig i början. Men sen när jag började köra. Men du kom in i det sen. Ja. Men du kom in i det bra. Mycket bättre. Vid ett tillfälle höll ni båda på det. Det har riktigt illa. Även när du tar över ratten eller styret. Ja, men då blev ju du rädd. Ja, men jag gillar inte att tappa kontrollen. Och Alfred, det är en fyrhjuling. Det är bara rejsa på lite. Nej, men det är inte det. Du kunde ha dödat oss. Nej. Vad härligt att vi fick hänga med. Ja, jättekul. Det tackar vi för. Mycket gött. Underbart. Nu njuter vi av solnedgången, va? Klicka här för att se förra Klicka här för att se förra veckans video. Klicka här för att se en Q&A-video. Och glöm inte att prenumerera. Där satt den. Jag fick lite hjälp på dig. Hej då! Vi satt den.